Den här månadens tema är lära ute och vi har tagit oss till Ire Natur- och Kulturskola i norra Blekinge för att se vad de gör här. Häng med oss! Ja, men nu sitter vi här i uteklassrummet tillsammans med David och Eva. Tänkte, kan ni få berätta lite om vad är Ire Natur- och Kulturskola? Ja, det är en unik plats skulle jag vilja säga. Vi befinner oss i ett naturreservat som är unikt på många sätt. Vi har byggnader som är väl bevarade från första halvan av 1800-talet som inte är moderniserade på något sätt. Vi har en kulturmiljö med åkrar och ängar som inte har varit utsatta för modernt lantbruk utan fortfarande har spåren av den äldre varianten av hur man brukade jorden på ett självhushåll och på ett kretsloppsnära sätt så som man gjorde för Sverige. Så det är ett historiskt plats på det sättet. Sen där vi sitter just nu är ju inte lika historiskt för det här är en naturskolebyggnad som är byggd på 80-talet. Men det är också en unik plats, en naturskola. Naturskolor finns det på många platser i Sverige. Jag tror vi är mer än 90 olika naturskolor i vårt land och de kan se väldigt olika ut. Här på Ire är det ju starkt kopplat till den här kulturhistoriska miljön som vi kan använda oss av när vi möter elever här. Vilka barn kommer hit? Ja, alltså här på naturskolan Ire så vi tar ju emot skolklasser för besök om dagarna. Men här får ju vem som helst komma hit. Det här är ett naturreservat som är öppet för allmänheten. Så att man kan komma hit och vandra eller om man vill grilla här på våra grillplatser eller sådär. Så att egentligen kan man säga att vem som helst får komma hit. Okej. Har ni några bra tips så där man ska bedriva undervisning ute för att kunna lära ute? Som, Ja, alltså jag skulle nog säga att mitt bästa tips är att om du då ska undervisa en klass i skolan eller om du ska liksom gå upp och, med dina barn och uppleva i naturen som förälder. Då skulle jag säga att mitt bästa tips är att våga prova. Ta er ut, gå en runda, titta om ni hittar lite svamp eller om ni provar att elda på en eldstad. Och går det inte riktigt som du har tänkt dig så prova igen. Man kan inte alltid lyckas första gången och det kan inte bli som man har tänkt sig. Men det finns en inlärning bara att vara. Alltså, vi kanske hittar en stubbe och sitta på en stund och bara lyssna på ingenting. Titta på fåglar och uppleva naturen på ett nära sätt. Nu ska jag och Sead få testa en aktivitet som ni brukar köra. Vad är det vi ska få göra? Ja, vi tänkte ju att ni skulle få testa att hova lite idag och titta om vi hittar lite liv i ån här nere. Ja, men då går vi ner och tittar på det helt enkelt. Är du med? Ja, okej. Okay. Ja, då har vi varit och plaskat lite. Vad tyckte du om detta, Sead? Ja, det är jätteroligt. Om man nu vill göra detta hemma och inte ha den utrustningen vi hade, kan man göra det? Ja, verkligen. Det är ju, man kan ju byta ut hoven mot en kökssil. Det räcker ju att ha vanliga gummistövlar och plaska runt lite med. Och jag menar, vill man göra sin egen vattenkikare och vara lite kreativ så går det att göra med någon gammal plasthink och lite plast och gummiband och grejer. Så kan man fixa det med. Perfekt att göra nu i oktober månad, så ut och hova och se vad ni kan upptäcka. Nästa månad är det ett helt nytt tema. Då handlar det om att må bra ute. Vad det är, det får ni se då.